fortsätta resan, vad tar vi nu vägen? Nu ska vi åka till Medelhavet och vi ska börja i Grekland. Just precis så. Och i Grekland bodde jag ett tag och där lärde jag mig en sång utav några fiskare. Och den sången ska vi sjunga tillsammans. Vågar ni det? Ja, det vågar jag! Och då sjunger ni helt enkelt texten nu då. Obbi, obbi, bi. Kan ni säga obbi, obbi, bi? Exakt. Med rytmen med den. Obbi, obbi, bi. Exakt. Obbi, obbi, bi. Tillbaka till USA. Vi åker tillbaka fast till en fransktalande del som heter Louisiana. Ja, då ska jag spela lite mer munspel här, tänkte jag. Jag tänkte snabbt förklara hur det funkar. Det är 10 hål i ett sånt här litet munspel och genom att blåsa ut men också blåsa in så får man olika melodier. Och nu har Tor tagit fram något nytt här förutom. Precis, det här är ett duspel, ett dragspel. Och det fungerar precis som Ulle som ett munspel. Och så istället för att blåsa i det så trycker man på knappen och sånt. Och nu har Ulle ett annat instrument. Ja, det är en triangel. Och vad är den gjord på? Hon gjorde av tågeräls. Men, nu ska vi sjunga tillsammans igen. Vågar ni det? Ja. Ja, ni som du... Oh, underbar. Då ska vi sjunga en sång till alla våra mamma. Kan ni säga mamma på franska? Mamma, exakt, yes! Och då ska vi helt enkelt klämma i, för det här är dansmusik i Louisiana. Och då börjar vi som Jeopardy. Jag ställer frågan när ni svarar. Helt enkelt. Oh mamma, säger jag. Och så säger ni? Oh mamma! Yes, exakt så. Oh mamma! Oh mamma! Oh mamma! Oh mamma! Så välkom då!
tryck den nu. Ja,